Marika, stort grattis till din personlighet. Du är omöjlig att älska. Sverige, era röster är räknade. 7 bidrag ska nu bli 5. 5 bidrag som alltså fortfarande har chans att gå direkt i final eller till andra chansen. Ja, nu är det på riktigt. Sista delfinalen. Nervositeten börjar krypa på här i Green Room. Jag säger de berömda orden. Det första bidraget som går vidare ikväll är... Melodi nummer 5! Anna Jon med Bishara! Stort grattis! Det andra bidraget som går vidare ikväll är... Melodi nummer 4! Armena! I do! Gratulerar! Det tredje bidraget som går vidare ikväll är... Melodi nummer 3! Torn med Lisa Ajax! Och det fjärde bidraget som går vidare ikväll är... Melodi nummer 7! Tuna i förlöv med John Lundvik! Ja. Nu är det bara ett bidrag kvar. Ett som alltså kommer att gå vidare till den andra omgången och det står emellan dessa artister. Pagan Fury. Anton Hagman. Och Ann-Louise Hansson. Och det femte och sista bidraget som går vidare ikväll är... Melodi nummer 6!